Erik, vad har ni gjort? Det säger jag. Nej, just det. Och du flåsar. Hur som helst, det ska bli lugnt och det ska bli vackert. Eller vackert, det ska bli Leif. Leif ska sjunga någonting. En låt som heter Vänta. Vänta ska Leif sjunga. Och därefter kommer Lena bjuda på en Agneta Fältskog-låt. En låt som heter När du tar mig i din famn. Men först alltså Vänta och Leif. Jag gått min egen väg. Jag levt med stora drömmar. Aldrig stannat upp och sett mig om. Jag flugit högt ibland. Kommit ner på egen hand. Aldrig ångrat vägarna jag kom. Har varit fel med mina minnen. Jag tog min ensamhet någonstans. Har fått nya värden. Så mycket jag vill ta igen. Känna värme att kunna ge. Det finns sådana delar tiden med tid. Vi borde haft för länge sedan. Har varit fel med mina minnen. Jag tog min ensamhet var stark.